från den 23 februari. Och det är nästan på som att de finns på morgonen. Nästan på våren sommar. Jag kommer ihåg för en och en halv månad sedan när jag sa att det snöar och snöar. Men idag så kommer det solen. Det är nästan på som att man håller på att bli lite för. Detta är då den första riktigt varma dagen. Så vi har då 23 grader. Det är så att man sitter och svettas i sol. Så du går till efter att få lite svalt. Detta är då i sydvästra hörnet av Portugal. Ja, denna gången blir det rätt. Hej då!